Och det sista jag brukar göra, så har jag fluffat upp svansen lite också. Ja. Men det där är inte så lite, för den såg inte alls ut sån från början. Vad har hänt där och vad har du gjort? Jag har kammat ut en hårspray och sen tuperat den. Okay. Det är ju lite roligt alltså att styla en ko, det kan man ju inte komma ifrån. Nej. Du ska få berätta varför man gör det, men du ska också, vi ska få se före och efterbilder medan du gör klart. Ska vi försöka gå tillbaka till Ulf Kristoffersson, Peter? Ja, kan vi göra. Han finns med... Oj! Oj! Oj, vänta försiktigt. Älskling, gick det bra, Annika? Oh, ja. Gud, vad rädd jag blev. Hon är lugn, tack och lov. Ja, Annika är alltså, vad ska man, du kallar dig själv för modellmamma. Ja. Eftersom Saga då är en modellko. Ja. Håller Saga lugn hela tiden. Men nu halkade hon lite, va? Det var lite, hon hade kissat här inne och så blev det lite halt på golvet. Ja. Det var det som gjorde att hon... Men hon känns lugn, du känner ju henne. Ja, hon är väldigt lugn.